Jag tycker det fanns ett par små tjejer som var fantastiska. Sen vet man aldrig om det räcker hela vägen. Men Mehdi som dansade, killen, han var grym. Ja, alltså jag tycker fakirerna var helt fantastiska. Kanske de behöver slipa på sitt nummer, men det fanns något speciellt dynamik mellan de två som jag tyckte var unik. Mehdi överlägset. Han hade allt. Han hade... Som man sällan ser, alltså allting var rätt ifrån kläderna till hans sätt att röra sig och sätt att se ut. Alltså. Han var helt rätt för det han gjorde och han var ett med allt. Och det är mycket sällsynt kanske. Nu när ni har sett några talanger komma och gå, vilket är det vanligaste felet de gör? Ja, det kan jag säga att vi är rörande överens om. Att många väljer för svåra låtar, det har vi sett idag också. Låtar som de inte fixar att göra. Det kan vara nervositet, det kan vara att de inte är kapabla att genomföra det. Men att man har lite för höga tankar om sig själv. Det är ett vanligt fel. Ja, sångmässigt så har vi nog inte hittat någon sån. Nej, det har vi inte gjort. Och det hoppas man ju hela tiden på. Men däremot så tycker jag att vi har flera lovande magiker som har gjort det jättebra. Det är inte bara öppna trollerilåda utan man måste göra det på ett bra sätt.